Kapten Haddock och jag hade redan hunnit långt med förberedelserna för vår nya expedition. Men det visade sig svårare än vi hade trott att bevara det sjunkna fartyget Enhörningens hemlighet. Besättningen på vår trålare Sirius hade svårt att hålla tätt och pressen hade fått tag på nyheten och slog upp den som dagens sensation. Kapten Haddock var förstås rasande. Har du sett här? Tintin! Bomber och granater, journalister ska alltid blanda sig i sånt som inte angår dem. Ja, jag glöm inte bort att det är det vi lever på. Läs själv här får du se. Rackan den röde skatt. I sjöfartskretsar talar man just nu om trålaren Sirius snart förestående avresa. Det råder stor sekretess kring avfärden, men vår medarbetare tror sig veta att det rör sig om att söka efter en skatt. Denna skatt tillhörde piraten Rackham den Röde och fanns ombord på skeppet Enhörningen när det efter vad man tror gick till botten på slutet av 1600-talet. Journalisten Tintin, vars namn man väl kommer ihåg från fallet Fågel, och hans vän kapten Haddock har lyckats få exakta uppgifter om var vraket efter Enhörningen ligger. De ämnar nu... Vem kan det vara? Är det herr Tintin själv? Ja visst. Jo, jag läste i tidningen att ni ska ut och söka rätt på Rackham den Röde skatt, stämmer det? Ja just det, ja. Ja, bra, då följer jag med, eftersom skatten är min. Men jag nöjer mig med hälften. Här är mitt kort förresten. Heter ni verkligen så? Titta här kapten. Bomber och granater, Rackham Röde. Förstår jag det här rätt, så heter ni bara Rackham. Röde var er hustrus flicknamn, inte sant? I så fall kan jag inte förstå vad ni har med piraten Rackham den Röde att göra. Adjö, herr Rackham. Vi var av med den första Rackham. Men inte med den fullkomliga invasion som följde efter och presenterade falska stamtavlor och annat. Kapten Haddock måste så småningom ta till hårdhandskarna och driva ut hela bandet. Jag är ättling till riddaren François av Haddock som slog ihjäl Rackham den Röde i en vig. Och om ni inte packar iväg så fort som möjligt så kommer det ske en ny olycka här. Så var vi av med dem. Röva pack var de nog, men här har de inte en chans. Nej, nu får det vara nog.